pure lockkalsongerna. Det gör inte jag. Jag låter ballen hänga fritt. Ska vi jampa med huset? Jajamän. Så här får du. Fy fan! Ja, titta! Yes! Det är något som försäljer mig. Dumjävel, vad säger du? Säg det, Matti! Säg det! Strid i bebyggelse, vad innebär det? Vadå, vet du inte det eller? Nej. Kan du inte det? Förstår du inte svenska musse? Det är väl inget konstigt? Man strider i en bebyggelse. Ja. Ja. Vad vill du veta då? Nej, men jag tänker kanske vad att det är det för bebyggelse? Vad är det för hus? Exakt. Ja, men det varierar det väl. Det har jag ingen jävla aning om. Det kan vara radhus, det vet jag inte. Jag hade på dig långkalsonger, va? Ja. Det är inte jag. Det är arsla. Jag körde utan kalsonger. Jag låter ballen hänga fritt. Det är lika bra. God morgon, tredje pton! God morgon, Amerika! Arsch! Dagens övning. Strid i bebyggelse. Där står det någon riktig jävla Rambo-kille. Tjena. Råd. Fenrik Eriksson. Hej, Jarmo. Har du gjort illa dig? Ja, det har jag gjort illa handen. Jävlar. Ja, ja. Vad hände? Ja, det behöver vi inte gå in på nu. Okej. Vi har lite utrustning åt er. Ja. Det är skyddsutrustning, det är hjälm, det är hörselskydd och det är kroppsskydd. Så vi börjar med kroppsskydden. Ja. Och så. Sen så är det ju hörselskydden. Jaha. Det är ett par aktiva kåpor. De förstärker allt ljud upp till en viss... Är de på nu då? Nu pepte. Ja. Nu hör jag. Ah, shit, vad fiffigt. På den främre av de här två knapparna, då höjer ni. Ja. Och på den bakre så sänker ni. Då är det hjälmarna då. Och den är på enklaste sätt bara att trycka på huvudet. Skyddsglasögonen. De är på så att det är mycket damm inne i byggnaderna. Ja. För man springer ska man få damm i ögonen. Det är... Ska vi spränga? Nej, springer. När vi springer, sa han. Ja, det blir inget spräng här. Då ska man höja den här lite grann, tror jag. Ah. Okej. Okay. Syftet det är för att vi ska kunna agera B-styrka mot andra stadsskyttepluton där nere. Och B-styrkan, vi är fienden alltså. Ja. Ah. Då kommer vi få någon vapen då, antar jag. Nej, ni kommer inte att tilldelas någon vapen av oss. Det får ni inte göra. Ni får inte göra det. För att men, men blir inte det konstigt om vi ska ha fiende utan vapen? Ska vi kasta sten på det? Vi har ju skjutit förut, vet du, så att vi kan sånt. Nej, det går inte. Man måste ha en formell utbildning på vapnet för att få handha vapnet. Jaha. Ja, det var en jävla tur att jag hade med mig lite grejer då, Musse. Jag tog med de här, vet du. Oh, jäklar. Den. En AK-47. Ja, varsågod. Jag ska just det, precis då. Vad hittar de här? Vad bra! Musse, det kan vi ta sen. Ja. Oj, jag trodde det var dom! Vem var det som dom, Musse? Fight! Du är med i finska gänget. Och du, Mohammed. Och Bobby. Ni är med i turkgänget. Okej? Okay? Och Matti, du är i finska gänget. Och vet du vad som ska hända då? Finska gänget. Ska jag väl lämna knark till turkgänget? Nej, men det är pengar. Nej, jag menar pengar. Och sen, turkgänget har en kudde full med kokain. Du lämnar över pengarna. Och sen så ska ju du provsmaka kokainet. Okay. Om det är fräscht, som det heter. Om det är äkta vara, liksom om det är bra stash. Och då smakar du lite, du lyfter så på kudden, smakar. Och då är det ju bara skit. Det smakar ju inte alls fräscht. Okay. Och så kastar du kokainet på Bobby. Okay. Och sen full slagsmål bara. Okej. Okay. Så vad du gör bara, jag smakar på det och säger så här. Åh fy, det här är inga rena fliser, det säger du. Det är blandat. Där sätter ni igång. Ni säger så till varandra, har ni grejerna? Det säger du, Bobby. Har ni grejerna? Bra, och du. Bobby och mamma, ni fattar att jag kan inte vara med er. För jag smälter inte så bra in i ett turkgäng. Okej, okay, då kör vi. Det är jag. Hej. Jag har grejerna. Visa kassen. Ska du inte räkna the papers?
är grejerna. Fina grejer, ser du. Matti! Vad är det för skitgrejer? Kompis, det är bra grejer. Det här är inga bra grejer. Exakt. Där ja! Så! Får jag för det bra, Musse? Där! Du är på finska i egen sida. Bobby, kom igen då, för fan! Mycket bra! Helvete! Oj! Helvete! Ni kan skrika till varandra, era jävlar! Jävla finnar! Ja, just det! Turkjävel, vad säger du? Säg det, Matti! Turkjävel! Vad säger du? Säg det! Turkjävel! Just det! Heja Finland, frisk humör, säg det! Heja frisk humör! Ja! Oj! Okej, killar! Här bryter jag! Vet du varför? Alla ni arresterade, sluta bråka! Va? Ja, ni är arresterade. Vem fan är du? För jag är undercover polis. Vad är chans mot oss? Nej, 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 ni får absolut inte slå mig. Nej, leken är slut. Leken är slut. Har du backat mycket med bil? Backa snabbt. Ja, nej, det är skitdåligt. Det är jag jävligt säker på. Är du? Är riktigt jävla duktig. Jag tänker på Nicolas Cage. Nej, han backar ju som bara den. Jävlar vad han backar. Och sen så, det tycker jag är lite roligt att en liten kille i en annan bil ler åt honom och vinkar så här, hej hej. Lycka till med körningen. Ja. Och han ler och skrattar tillbaka. Ja, hej hej. Vad ska vi göra idag? Ska lära oss köra bil, va? Okej. Köra bil ordentligt. Ordentligt. Jag kan köra bil. Kan du köra bil? Ja. Ja, då ska vi testa det också. Nu ska ni få backa en serpentinbana. Ja. Och då blir det inte här en hand på ratten och så vändas om och titta. Utan det är bara sidospeglarna som gäller. Ah, är ni med? Okay. Och det gäller att du, så fort du lägger om, ja, så gäller det att flytta blicken till nästa backspegel och hitta konan direkt. För då, ja, får du så rak linje som möjligt. Aha. Och det gäller att ha så rak linje som möjligt för att du ska kunna få upp hastigheten. Mm. Hur fort får man köra här då? Ja, du får köra max. Jag får köra max. Är du beredd? Ja. Körde du på en? Ja, jag vet. Det blev lite konstigt. Det började inte så bra. Fortsätt bakåt bara. Fortsätt bakåt. Ta lite lugn. Nu lägger du om. Det här går inget bra, Musse. Lägg om och kör bara. Lägger om. Flytta blicken. Raka den mot konan. Ja. Det enda som är felet här nu egentligen det är att du måste lägga om mycket, mycket tidigare. Ja. Flytta blicken. Ja. Då kommer du kunna öka farten. Ska du lära dig att vända en bil också, eller? Så att när du kommer ner nu nästa gång så kan du... Ska jag vända bilen? Ja. Det enda du behöver göra, du backar ju rakt bakåt. Ja. Så tar du kvart över tre. Mm. Jag håller kvart över tre, ja. Ja, här kommer du kvart över tre. Ja. Vrider ner fullt ut, ner till knät. Där ska det räcka. Mm. Okej, okay. Bilen kommer kasta om. Ja. Du känner ungefär när det är dags att rätta upp den. Ja. Slår tillbaka. Igen, va? Jag backar i 30-40. Ingen broms. Och sen bara ner så. Och sen så tillbaka igen så. Lägg om! Lägg om! Så, ner där. Jävlar vad svindålig jag är på det här. Men nu! Nu blir det ändring i lådan, lägg om! Du måste lägga om tidigare. Ja, jag vet. Lägg om. Och där, lägger jag om. Lägger om direkt. Kolla, jag lägger om. Rätta blicken direkt. Kom igen, lägg om. Kom igen. Ja, det gäller att veta var man har bilen innan man kastar om. Men det var väl det, va? Jag klarade några koner. Ja, men det var ju så här att du var ju den som sa att du kunde köra. Ja, men... Alltså så fick inte du såna här barninstruktioner. Som barninstruktioner? Säger, ja, typ att för att du ska kunna vända en bil måste du ligga mitt i banan och ja. Nej, jag skulle aldrig ha druckit 400 Karjala igår och 200 hotshot.
Det var lite otur. Otur. Men jag tycker inte att det här kan man inte skylla på otur. Som Roland går och hackar på mig här. Du kunde ju köra, sa jag. Det såg du att jag kunde, eller hur? Det är ganska bra. Jesus. Du, Jarmo, om du skulle hamna i fängelse. Fängelse, det skulle jag aldrig göra. Ja, fast jag menar om du skulle ha om någon anledning. Nej, men det behöver vi inte prata om. Det kommer jag aldrig göra. Ja, men om du är oskyldig. Nej, dömd. Men det är, varför skulle jag göra det? Det kommer jag inte. Alltså, men sluta. Sätt, nej, jag vill inte. Om jag hör det. Om du mot förmodan skulle bli inspärrad i ett fängelse gäller det att överleva fram tills dess att du lyckas rymma. Den viktigaste regeln är att hålla sig för sig själv. Du vet eller ser inget av det som händer runt omkring dig. Håll dig frisk. Ät av maten, även om den kanske inte riktigt motsvarar dina krav. Spela rollen som den mördare du påstås vara. De andra fångarna måste bli rädda för dig. Ta reda på vem som är det högsta hönset. Se till att han blir din pojkvän. Då kommer han att skydda dig. Nej, herre. Här är det nog. Här är det ganska säkert, tror jag. Ja, det är det. Du, Musse. Håller du på med? Vet du varför vi är på det här stället där det är helt tomt? Det är för att jag är... Det är någon som förföljer mig. Jo, det är det. Jo, det är det. Det är någon som... Du vet, i förrgår fick jag ingen tidning. Och dagen innan fick jag inte heller någon tidning. Och sen några gånger när det har ringt någon polare... Så har jag svarat och då hör man något skrammel eller någonting. Precis som att en tredje person som lyssnar av samtalet. Då brukar jag... Ja, nej, oj, jag har glömt en grej. Och lägger på direkt. Det är jävla läskigt. Har du varit det någon gång? Nej. Nej, det har du inte. Ja, här kommer han. Perfekt. Tack för senast. Tack, ja. Du, det är en grej jag måste berätta för dig. Ja. Det är lite läskigt. Jag tror att jag är förföljd. Du tror det? Ja, nu vet jag att våran relation kanske inte har varit det bästa. Det har varit lite spänt mellan dig och mig, men... Det är väl inget fara. Ja, lite så har det varit. Men ja. Ja, fan, vi glömmer det. Vi drar ett streck över det, eller hur, Rola? Ja, visst, absolut. Men jag tycker det är lite... Vad ska man göra då? Jag känner att det kan antingen vara en tjej eller en kille. Jag vet inte riktigt. Ja, men då är det bäst vi lär dig hur man upptäcker det. Är det så? Ja. Det vill jag verkligen veta. Ja. Först då har ni då själva måltavlan, och det är jag. Ja. Sen ska ni hela tiden tänka på kamouflage. Ja. Och det kamouflaget är ju då att ni ska smälta in i miljön hela tiden. Ja. Ni får inte dra till någon uppmärksamhet på vad ni håller på med. Nej. Det går inte. Just det. Plus att ni måste rotera med varandra. Ja. Vad är det då? Rotera? Om du följer efter mig en längre stund. Ja. Och du inte har någon ombyter så med dig, då kommer jag till slut lägga dig på minnet. Just det. Vi satt och kollade på French Connection. Okej. Okay. Och där vet du det, där är det jättelångt senare förföljer den här fransmannen väldigt länge. Ja. Då har han liksom på sig en skitlustig hatt, en hackman. Skulle inte han dra uppmärksamhet till sig då? Exakt. En sån hatt. Jo, ja, grå kläder ska det vara. Det ska vara ingenting som står ut, nej, ingenting som drar till sig uppmärksamhet. Mm. Det är perfekt kläder. Är det bra det? Ja, jättebra. Ja. Hur klarar du det då? Man kan säga att du har ganska grå klädsel. Ja. Du smälter faktiskt in här i Stockholm och du smälter in i gallerian. Jag har försökt göra likadant. Du tittar lite på mössan. Ska jag tycka att jag ska ta med den? Eller? Nej, den kan du kan växla lite tror jag. Om du har mössan på dig eller ta med. Ja, ändra lite, ta av jackan, sätter den kanske runt midjan och varm. Så att du inte hela tiden ser ut som du gör. Sen är det två saker som ni absolut inte ska göra. Det är att ni ska inte möta blicken på måltavlan, i det här fallet mig. Nej, just det. Mm. För att det gör att jag får det som ett kännetecken. Om våra blickar har möts, det avslöjar. Mm. Är ni med? Sen ska ni inte prata i närheten av mig. Nej. För det är också sån där, man får, det där har jag hört förut. Och så reagerar man på det och så tittar man efter extra noga. Ah, okej. Okay. Så inte titta på mig, inte möta blicken och inte prata i närheten utav mig. Mm. Ni får inte tappa bort mig. Nej. Absolut inte tappa bort mig. Mm.
nog han vi ska träffa. Ja då, det är han. Stå inte och dansa då, Musse. Sluta. Nej, men på allvar. Lägg av. Sluta fjanta. Jag är uppjagad. Jag tycker det ska bli roligt. Mm, kom här nu. Hallå, Dan. Tjena. Hur mår du? Jättebra. Musse. Hej, Musse. Dan. Hej. Tja. Du, jag tänkte på det. Att Musse kör så jävla dåligt. Ja. Du vet, ryckigt. Men det här tycker jag är bra om Musse får lära sig. Förstår du, Dan? Vad ska vi tänka på? Vad ni ska tänka på? Kom här nu, Jorma. Jarmo. Jarmo, förlåt ja, mig. Det... Ja, det... Nej, det spelar ingen roll. Det gör inte det. Det nej. Kan vi skita ja. I nu. Ja, ja, vad sa du? Om du börjar med att ställa in stolen så att du når fram till pedalerna. Det kanske är svårt, men i alla fall. Ja, att... det är väldigt svårt. Han är ju ja. Nästan dvärg. Ja. Precis. Ja, och sen så ska du sitta rakt med ryggen. Det gör han inte. Tar vi och... Men det gör du ju inte. Ja, men det gör ju inte det. Och sen är det en annan viktig sak, vet du vad det är? Nej, vad är det? Säkerhetsbältet, ja. Du ser. Såg du då? Han bara, vad är det? Mm-hmm. Han vet, han är inte ens fastspänd. Det är så extremt. Ja, alltså, han är så det är inte så konstigt. Den ska sitta där, hör du? Den ska sitta där, ja. Han har ingen koll på någonting. Man kan tro att han har haft körkort i en månad. Men alltså, grejen är att köra... Sakta och försiktigt. Inga höga motorvarv. Smidigt. Utan... Exakt. Ja. Okay. Så när vi då kommer ut i skogen, i vissa lägen ser inte den som kör. Utan då måste ni två kommunicera med teckenspråk. Vänta, vänta, ska Jarmo lära mig hur jag ska köra? Ja, men jag är med honom. Ah, ja, okej, okay, bra. Fast det, vadå, vad är det med det då? Jo, men du kan inte lära mig ett skit. Det vet du jag kan inte lära dig ett skit. Jo, men jag tror inte att du behärskar såna här. Då kör vi egentligen med... Du vet det ett tag bara. Vad menar du med kan det? Du, kan du försöka vara jag med? Jag inte kan hantera ett skit. Det där är jävla dåligt lyssna, snack. Vi försöker gå igenom det. Jag kan ju köra mycket mjukare än dig. Ja, men mjukare... Lyssna på det här. Ja, men han får vänta lite. Jarmo. Jag tycker inte om när du säger sådär. Nej, men... Näsvis. Jävla skitsnack. Nej. Jo, det där blir irriterat på. Jag sa bara att du inte kan lära mig att köra. Du kan inte lära mig ett skit, sa du. Nej, men så ja, det sa du visst. Du kan lära mig. Nej, men jag kan lära er. Ja, det är det. Kom ja, det vet jag att du kan. Nu ser du honom där borta. Ja. Och nu ska vi leda honom så att han inte fastnar. Ja. Ser du, han kör till och med sakta. Ja. Det här har han jättesvårt för att göra. Ja. Då vill du att han ska köra på den stenen. Den där som är lite högre upp. Ja, lite på vänster sida. Då ska du ta ut den kardan. Va? Ja. Så. Så, och sen tillbaka nu. Så, där. Nu kommer han att klättra över den. Så, lite till. Där någonstans. Jaha, där ja. Bra, du körde ganska bra där. Tack. Varför står han och håller om mig så? Jag vet inte, jag tänkte på det såg också. Du det? Ja, jag vet, jag tänkte på det också. Har ni bytt nummer? Nej, jag vill lägga av lite på sådär. Ja, men ska ni gå ut senare? Jag tyckte, jo, men, jag tyckte det, jag kommer att... Men sluta för helvete, det är klart han inte är. Grabbar! Ja, absolut, vi kommer! Kom nu! Absolut. Håll lite på du då. Jag vill inte prata med honom, men jag kommer att säga till på skarpen om han gör det. Snacka inte så mycket utan kom nu. What we're going to do now is we're going to learn just a basic gun disarm. Yeah. Show me what you would do if someone has a gun to you. Give me your money. Yep. Okay. Criminal's going to shoot you, right? I don't know what to do. All right. I'm dead already. You're going to see. It's not really that hard. So you're going to try to rob me right now. All right. First is he puts the gun at you. You suddenly see the gun. Move offline. But as you move offline, grab the weapon. Now, what is your instinct to do if you're the bad guy, if I grab your weapon? Yeah, you want to pull it away from you, no, don't you? You no, want it yes, back. Yes, yes. Okay, well, use that to your advantage. As he pulls, you hit him in the face with his own weapon. And as hard as you can, rip this from his hand. Yes. Then start backing off and pull the trigger. Mm. If he tries to get it again, well, it's still a good weapon. And I can hit him, knock him out with it. Mm. All right. Suddenly some criminal goes, hey sir, how you doing? I need a hit.
Get away. Rip it from my hands. He's coming after you. That's it. But it's a lot of pressure, isn't yes. it? You're doing the right thing, but like anything, you have to have lots of repetition. Yeah. And as you do it more and more and get comfortable with it, you'll start learning. Now, Peter has trained with the same things we've done. He's gonna have his eyes closed. Soon as I give you a nod, I'm ready. And then you'll say, open your eyes. Okay. And then once he opens his eyes, he's gonna go for a gun disarm. And what I want you guys to do is stomp your feet so he doesn't hear where I'm at. Open your eyes. Okay, good. All he did was rotate, and now everything else is the same. And now he just rips it and then starts pulling. So the truth is, it doesn't matter where this gun comes. If it comes from here, right, I quickly get out of the line, grab, smash his face, rip it from him, back up, pull the trigger, yeah. or if he runs away from you, obviously yeah. don't shoot him in the back. No. And that's it. Kan han vara så snabb? Är han i papperskorgen? Nej, jag vet. Skämtar du med mig? Han kom upp här och var borta. Vi kan inte hålla på så här. Vi går upp och följer efter som jävla kärringar. Inte en jävla aning. Nej, vi är ju sämst. Han har gubbar överallt. Han har gubbar som han... Vadå gubbar? Som är på hans sida, som är efter och kollar om. Kollar på oss. Fattar du? Nu snackar jag skit. Nej. Du har inte sett en enda sån. Jo, jag har sett en minut där. Nej, men shit. Sen tycker jag att jag såg... Shit, vad jag... Fan, gubbar. Vi tappade direkt. Du tittade ju rätt på med dig. Gjorde jag det? Shit. Alltså, fan, vad dålig jag var, alltså. Ja, det är faktiskt du som håller på och sinkar. Ja. En gång fick jag följa efter Roland. Då var han borta. Jag kan inte stå bakom honom. Men du var ju med hela vägen ner. Ja, du ska skubba på lite bara. Du är för snabb där, Roland. Ja, fan. Men ja, det är en normal gångtakt. Ja, du sprang lite. Nej, du gick upp. Nej. Okej, vi försöker igen då. Ni kan väl köra någonting varannan affär eller någonting, för att vissa affärer är ganska små. Så där bör ni rotera lite mer. Ja. Vem går som etta nu då? Nej, riktigt dålig. Du går som etta nu. Ja, det är lika bra. Du kör värdelös på det här. Ja, då kör vi. Jag tar över. Hej. Får jag sitta en stund med er? För att jag håller på att förfölja en kille här. Jag håller på att förfölja en kille. Och jag förföljer en kille som är där inne i affären. Och jag tror att han har märkt att jag förföljer honom. Jaha. Där gick han. Hej då. Tack för hjälpen. Du måste byta. Okej. Okay. Du, Musse, visste du det att det finns ganska små kvicksand i Finland? Hade ingen aning om. Nej, men du vet att en hel by försvann i västra Finland. En liten by som heter Melkasetä, Urgilasemelatata, Urmelata. 50 personer bara försvann, helt och hållet. Men är du säker på det? Var det inte så att de bara söp bort sig själva? Om du går i marker där det finns kvicksand måste du ha med dig en vandringsstav. Plötsligt märker du att du har hamnat i sanden och ju mer du försöker komma loss, desto mer sjunker du. Ta det lugnt. Inget blir bättre av att du får panik. Lägg dig ner på rygg med staven under höfterna. Sträck ut armar och ben så långt som möjligt. Gör detta mycket långsamt. Ju mer du rör dig, desto tjockare blir sanden och får fastare grepp på dig. När du ligger helt på rygg försöker du försiktigt flytsimma bort till fastare mark. Ta den tid det krävs. Ha inte bråttom. Ska jag upp här nu? Ja, det ska du. Vänta lite då. Ska jag putta ner honom därifrån? Jag kan försöka. Sväng inte så där häftigt. Nej, men du slänger ju armarna så. Det gör jag inte alls. Har du tummen? Ja, tack. Så, nu kan du komma. Försiktigt. Jag ser inte dig i armen. Du ser inte Nusse längre. Sträck upp händerna. Men jag kan ju för fan inte stå så.
Nej, vänta! Stanna där! Köra bara! Stanna där. Där är stopp! Ja, men jag har stoppat det. Nej, det gjorde du inte. Nu är det stopp. Du stod så här. Det är stopp nu. Jag hör inte vad du säger. Nu. Fan! Tycker du inte att han är... Att han är rätt bra och kör försiktigt? Jo, han är ganska skicklig, men han, vet du hur mycket han anstränger sig nu? Ja, han lär sig, hör du? Ja, det gör han faktiskt. Trodde inte jag från början? Alltså. Det trodde, du trodde inte heller det? Nej, jag vet. Du vet, när jag såg honom första gången så tänkte jag, det här går åt helvete. En hetsig storstadskille. Jag vet. Ja. Det där gick väl bra, va? Ja, det var faktiskt ganska bra. Ja, de snackade om det nu, att vi är ganska förvånade faktiskt. Är ni? Ja. Men, inte så illa. Nej. Men nu tror jag det blir svårare, eller hur då? Nu ska vi ta lite vatten. Lugnt och fint nu. Nej, du kan köra på. Ska vi köra på? Ja, bara kör. Så här fort. Oh, fint. Ha, ha. Det där var ju råskönt. Herregud. Yes. Jo, men det här... Musse! Ja? Musse, kom! Vet du vad? Vet du vad jag tänkte? Nej. Lilla Musse. Vet du vad jag tänkte? Va? Jag tänkte det att idag ska jag lära dig hur man sparkar in en dörr. Ja. Det gör man ju i alla filmer. Förstår du? Ja, absolut. Ja, och jag tänkte den här är perfekt. Va? Har du sparkat in dörren förut? Kameragubbe 1, jag tänkte att du sitter på soffan. Så kan du filma när jag sparkar in dörren. Okej? Okay? Då stänger jag. Du, hur skulle du göra då för att sparka in en dörr? Det finns ju många olika sätt. Det beror på vad som är där inne kanske. Ja, just det. Precis. Det glömde jag säga. Mycket bra. Det är jättebra. Det ligger en naken tjej. Bunden. Och okay. Du måste in. Hon bara, Musse! Hon är jätterädd. Ja, men jag tror att jag hade tagit sats och bara sparkat. Ja, nej. Jag gör det. Du får inte göra det. Eller alltså, du ska titta på mig först. Du hade tänkt att sparka. Hade du det? Men kan inte jag få? Nej. Kolla här. Man kan göra så här också. Man kan göra så. Såg du? Ja, du var riktigt bra på det. Ja, det var inga större problem, eller hur? Ja, det var bra. Så det är mycket, mycket bättre att använda axeln, förstår du, lilla Musse Pig. Varför det? Det är mycket bättre. Du kommer med hela styrkan. Om du ska spela Allan Ballan och sparka med benet, det funkar inte. Mm. Finns en risk att du sträcker dig? Eller att delar från dörren flyger upp, spetsar pungen på dig? Mm. Förstår du? Såg du vad smidigt? Mm. Och så ligger tjejen där inne och bara, vilken hjälte. Ha det bra då, Musse. Finns inga fler dörrar att sparka in? Mm. Jag vill också sparka in någon då. Ja, men vi får fixa det sen. Någon bajamaj eller något utedass. När man strider i bebyggelse är det viktigt att man hela tiden har uppsikt. Så där pipan pekar, där är eran blick också. Och det är så där vi går runt hela tiden koll mot axel. Där är principen vi kallar för blicken vapnet. Alltså där blicken är, där har man också vapnet. När man sen går framåt, gå med böjda ben, knäa lite grann. Och så rullar ni fram. Ni går ungefär som en anka, försöker vagga fram, rulla fram på fötterna. Den här gångstilen kallar vi för duck walk. Och nu ska jag lära er de tecken jag ger er och vad det här innebär. Ja. Det där tecknet, det betyder ta. Ta? Ta. Så i det här fallet, det och det där tecknet, det innebär ta nästa rum. Okej. Okay. Förstår ni vad jag menar? Förstår. Vi kommer att utse en etta och en tvåa. Stridsparet indelas alltid i en etta och en tvåa. I det här fallet så är du etta och du är tvåa. Nej. Jo, du är etta, du är tvåa. Nej, kan du inte säga när han säger det. Nej, sa aj. Aj, vadå aj? Eller jag menar ja. Ja, du är en jävla pirat. Ja, okej. Okay. Det viktigaste här nu är att ni arbetar som i ett lag. Ni är varandras stridsparskamrater där man litar på mest hela tiden. Genom att man jobbar nära tillsammans. När man närmar sig ett rum som man ska igenom, oftast är det en dörröppning. Då ska man närma sig den här dörren i en 30-graders vinkel ungefär. Ja. Någonstans på det här avståndet från dörren, då kommer ettan att stanna. Det tvåan gör då, det är att han går upp i rygg på ettan. Lägger sin vänstra hand på hans högra axel.
Och det där betyder att jag är med och jag är klar. Jaha. Nästa steg är att då ska ni in genom dörren här. Så snabbt in genom dörröppningen, inåt sidan. Ettan går ditåt, tvåan går åt andra hållet. Framåt! Snabbt in genom dörren, snabbt in! Ut från väggarna! Bra, så bryter vi där. Nu har ni genomsökt rummet, kan jag säga. Då kommer jag som gruppchef, jag som går bakom, att sticka in mitt huvud, titta, se att ni står ihop. Och det är tecknet för att nu är rummet klart. Så då kommer jag komma bakom er och ge kommandot det och fortsätter den riktningen. Och det betyder? Ta det rummet. Ta det rummet. Men nu är det så att jag antar att du inte såg vad jag gjorde för tecken. Jo, jag såg in dit, men jag såg inte det första. Nej, det gjorde jag inte. Nej, då är det så att man repeterar tecken. Okej. Men jag såg inte det, för jag hade en gång till. En gång till. Men du gör, dra ner där, ja. Just det, okej. Ja, vänta där nu. Nej, gjorde jag fel? Vi ska vänta på det. Just det, jävla, jag glömde tecknet. Ja, men kan du snälla försöka vara med nu? Vad snackar du om? Jag är med, sluta och käften. Jag... Är du rätt? Tyst nu då. Vi måste koncentrera oss och hjälpas åt. Du håller ju på att psyka mig. Vänta på hand på axeln. Får du skärpa till dig lite, som du sa till mig. Herregud. Jag är ju död efter 30 sekunder när du... Bryter vi där? Shit, vad riser du är där på slutet. Inte så riter som du. Svindålig var du. Vänta på hans ord. Jag hade dött direkt. Ja. Du är inget solidariskt stöd för 5 öre. Jag har klarat mig bättre utan shit, dig. Shit alltså. Förutom då att jag hade dig som sköld. Jag kommer in jävligt snyggt, säkert. Då känner man bara, vänta, vilken axel? Nej men. Oh, shit att jag ska behöva göra det här med dig. Det är helt sjukt. Nu ska jag pissa. Vilken jubelåsna. Men det hade varit bättre om jag hade bara skjutit dig. Ja, just det. Bla bla bla. Äcklig. Shit, vilken jävla barnunge. Han har ju minne som en guldfisk när jävla Jarmo. Kom ihåg, vänta på tecknet. Knata iväg. Jag orkar inte. Jag kommer att guida dig upp, Musse. Du ska emellan de här, Musse. Upp där nu. Upp här? Hur fan ska du klara det? Jag kommer att guida dig upp, Musse. Ja, det känns tryggt. Välter du så välter du. Men se, titta bara på mig. Ja. Nu tar vi det långsamt. Exakt. Ja. Väldigt långsamt. Ja. Jag hörde när Dan sa det. Du hörde när jag sa det, ja. Det är jättebra. Så det är bara att lyssna nu och ta det lugnt. Ja. Han är jobbig ibland, du. Ja. Jobbig, tycker du att jag är jobbig, Dan? Ja, du pratar. Ja, men det har man, det måste man få göra. Vilken skön känsla! Coolt! Nej. Då lägger du i backen lite grann. Lägg i backen. Och så styr du åt ditt höger. Styr åt ditt höger. Det är inte lätt när man är nybörjare, va? Nej, det är inte det, va? Det är inte det, va? Du går upp där, Jarmo. Jarmo heter jag. Jarmo, precis. Förlåt. Nu blir han sur på mig också. Ja, det kan man ju se fram på. Vrider du? Uppåt mer? Så, ja. Ja, så, ja. Så, nu kör du. Yes! Stopp! Bra, mycket bättre. Men du kunde ju ha sagt något. Du höll på att köra på mig. Sa han, viskade han det till sa, dig. Han sa, driv på. Driv på, jag stod ju där. Jag kunde bli påkörd. Det var ju skitroligt det där. Jag fegade för mycket, jag höll på så här med gasen förut. Nu blir det lite jävlar anamma. Förstår du? Ja, jag går ner dit. Kör ni i bilen. Kan ni ha det trevligt tillsammans. Gubben Dan och Musse blev tillsammans. De var ju fina ihop. Jävla gnällgubbe. Hej då. Du, tack så jättemycket nu då. Det har varit jätteroligt. Tack. Tack. Tja då. Hej då. Ah! Helvete!
satan, vad fan, Musse! Men släpp mig! Du har inte lärt dig någonting! Du har inte lärt dig skit, du kan inte köra bil! Jag sa ju det! Hur kan du köra så här dåligt? Jag har sagt till... Men skoja bara, kör nu. Gör inte sådär. Nej, men kör nu, jag skojar med dig. Men det är inte det här att du måste ta det lite lugnare när du kör. Han var jävla konstig den här dagen. Jag skulle ju typ hålla på och kramas. Det gillar inte jag. Akta! Du måste vara uppmärksam. Akta plan! Jag vill ju fortsätta leva! Jarmo, jag hade en polare som blev attackerad av en älg förra veckan. Det var en skadeskjuten älg som löpte amok ut i ett villaområde i Nacka. Jaha, jo men så... jag tror jag läste om det i tidningen. Ja, och en massa kängurus och giraffer och... Nej, nej, nej. Fyra noshörningar. Nej. Och nej, någon uppstoppad haj, tror jag. Nej. Nej, precis. Sluta håll på ljug nu. Jag orkar inte det. Kängurur är växtätare och attackerar normalt inte andra djur. Men de kan bli över 2 meter långa och väga över 100 kilo. Så det kan bli farligt om man stöter på en uppretad en. Kängurur kan bli mycket aggressiva om de känner sig hotade. De varnar varandra genom att kraftigt stampa med fötterna. Så om du stöter på en sådan bör du genast vända om. De kan hoppa 6 meter upp och springa i en hastighet av 65 kilometer i timmen. Så du kommer inte att ha en chans. Istället ryggar du genast tillbaka. Men gör det lugnt och försiktigt. Du får inte stressa dem ytterligare. Köttfärslimpa, det är skitgott. Ja, ja. Hej då då. Ja, fan Roland. Jag tycker vi sköter oss bra. Ja, det går väl bra. Ja. Nu tappar ni inte bort mig heller, så att det är bra. Nej. Du hade ju rätt där i början att det är någon som följer efter dig. Ja, visst är det det? Ja, det är 3 stycken som följer efter dig. Kolla nu då. Kolla här nu. Är det hon där med... Ja, hon som står och låtsas ringer. Vet du vem som ringer? Hon har ringt till henne nu. Du, Musse, jag ska visa den där klockradion som jag har kollat på. Kom, kolla på de här, Musse. Var det såna här örhängen du köpte till hans bar? Där är ju Andreas. Nu, ta kort på honom. Kolla igen. Det är ju där, ja. Vi måste jobba. Ja, förlåt. Jag har tagit båda. Lycka till. Tack. Ja, du har tagit båda. Ser du någon, eller? Du kan inte, Musse, ja. Om man går så här och man ska följa efter någon eller kolla om man blir om det är någon som förföljer, då kan man inte skrika rakt ut. Ser du någon? Prata ännu högre, du måste skrika så att hela gallerian är. Står du här och tittar i skyltfönstret? Ja, men du kan inte stå och titta i det här skyltfönstret, fattar du väl? Ja, nu får du skärpa dig, Musse. Jag står i, du förstår vi något annat? Ja, förlåt. Jag... Amatör. Sylpotta. Det här verkar ju intressant med jordgubbsskräp. Kanti. Ja, jag fixar det. Går det bra, grabbar? Är det en av dem? Ja, jag tror på han det, alltså. Shit, vad skönt. Det var jävligt. Han misstänkte svår. Jag. Det gjorde jag faktiskt. Det är lätt att säga efteråt. Ja, men jag gjorde det. Så jag har haft koll på alla. Det är bra. Jag tycker att jag klarade det här ganska bra, faktiskt. Ja, tycker du. Eller hur, Roland? Du är skarp på det här. Du kan bli någonting. Ja. Ja. Så om du skulle ge oss betyg, vad skulle vi få då? Ja, du får -10. Jarmo får +5. Ja, du ser. Nej, det kanske inte riktigt. Nej, det här är inte din grej, Musse. Om du blir förföljd. Men det är skönt att du var bra på någonting. Vad menar du med det? Nej, alltså, om man jämför med andra grejerna vi har gjort. Så är det skönt att du fick glänsa i någonting. Och det här var ju du jättebra på. Eller? Ja. Tack så jättemycket för idag. Tack för lektionen. Bra jobbat, Jarmo. Tack ska du ha, Rola. Tack ska du ha. Du, Jarmo. Det där var en jävla, onödig kommentar du tog. Förlåt. På slutet. Säger du så? Nej, men jag menar bara att jag kanske har... Ja, men det är ju väldigt onödigt att göra bort mig inför alla andra. Du brukar ju skämta med mig. Nej, jag brukar inte skämta sådär och göra bort dig så. Det där tycker jag var osmidigt.
Jo, fast du brukar faktiskt också säga att jag är dålig. Det brukar jag inte alls det. Jag vill helst gå lite själv nu. Du får gå några steg bakom. Men jag har ingen lust att gå och chatta med dig. Osmidig. Jag fattar inte det där. Nu måste du vara på min sida, Musse, när du... Ja, men jag är på det. Jag har varit på din sida hela tiden. Ja, fast där ska jag virra dig då. Här bodde jag i ett halvår. Ja. Det är trivdes. Manöver, ordergivning, till håll käft. Jaha. Manöver, ordergivning, orientering. Vi ska framrycka till betonghuset och framrycka upp längs en trappa och ta övervåningen. Ja. Bra, då kör vi. Ja, kom igen nu, kom igen nu, kom igen nu. Fort, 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 fort. Här vill du inte vara, här vill du inte vara. Kom igen nu! Det står en kille där inne. Det är som mig nu. Ja? Det står en kille och kikar på oss där i vänsterrummet. Shit! Det är ju två... Jag är träffad! Där är bara... Åh, fy vad vidrigt! Det var bara en låtsasgranat. Jag är jätteväl. Jag fryser. Jag fryser jättemycket. Har du... Rök, Musse? Vad sa du? Nej, jag rök inte. Det vet jag heller, men... I vilken fall så blir... Du ska få mitt... Mitt kontonummer ska du få. Va? Ja, du ska få det. Nej, vad ska jag med det? Jo, då, håll käften nu då. Det är 8-3. 8. Granat! Ta bort, vad fan! Jävlar, hon slänger granaten. Så där kan du inte göra! Tänk att slänga den, vad fan! Du kan inte kasta den över mig då när det kommer en granat. Jävlar, vad fan! Jag måste göra. Nej, det kan du inte. Jag kan hålla fan vad du är klantig ibland. Otroligt! Vad ska man göra? Ah! Det där gjorde skitont när du slänger det över mig så. Granat! Vad fan, på bli... Jag kunde kvävas där! O.F. Munthe, en svensk ninja-legend. Ja. Stryp snarare under vatten. Jag tappar han nästan. Han ser ut att må ganska dåligt där inne. Nej då. Varför slarvar du för? Nej, jag tyckte den som du ska inte hålla på så här. Hallå, vi ska spränga en bil här. Är du med? Ska jag gå ner? Ner.